Jag heter David och jag har byggt en sajt som heter Instaword. Instaword är en Pinterest-inspirerad textdelningssajt där man kan ladda upp poesi, noveller, dikter och vad man vill. Och syftet med Instaword är att ta fram det litterära ur folk, inte bara bilder och effekter som det är nu för tiden, utan det litterära. Och det kommer en Facebook och Twitter integrering, men just nu har jag bara sån här posttext, och så dyker allt upp i en Pinterest look. Och här finns inga 140 teckens gränser, utan det är bara feel free to write. Tack. Tack så jättemycket.